Plot. Ett. Två. Kör. Då är det väg i kvällens nionde lopp. Snabb ut nummer tre, Denkos Bella Cute. Utifrån tilledningen nummer sex, Flintstone Broline. Först i andra spår, fyra Pikant Brogård. Invändigt finns också nummer två, Mellis Tös. Som kommer fram på innerspår, galopp för tre, Denkos Bella Cute. Galopp nu för två, Mellis Tös. Ur den första kurvan med nummer 6 Flintstone Broline i ledningen följd av 4 Pikant Brogård. 500 meter på kilometertiden 25,3. Fram i andra spår 5 Rai. Diskvalificerad nummer 8 Robbie Williams, Jennifer L. Oskarsson. Fram i andra spår nummer 5 Raisade Belloé som på ledningen, men här kommer och tar över nummer två, Mellis Tös. Nummer två, Mellis Tös, har hand om ledningen, har flera längder till andra hästen, fem, Raisade Belloé. Som tredje följer sex, Flintstone Broline, som fjärde nummer fyra, Pikant Brogård. Sedan som femte, tio, Sweetline, där bakom nummer nio, Cocktail Will. Varvet på 22,8. Näst sist i fältet hittar vi 7 Egon LH, allra sist nummer 3 Denkos Bella Cute. Stor spridning på fältet när vi har 1400 meter kvar till mål med favoriten 2 Mellis Tös i ledningen följd av 5 Raisade Belloé. Sedan 6 Flintstone Broline, 4 Pikant Brogård. Strax till 1500 meter nummer 2 och Mellis Tös kommer till den passeringen på kilometertiden 22,1. Går strax ut på slutrundan ett par längder före 5 Raisade Belloé. Där bakom följer 6 Flintstone Broline, 4 Pikant Brogård. Sedan som 50 10 Sweetline, i andra spåren bakom 9 Cocktail Will. Näst sist i fältet 7 Egon LH, allra sist i fältet nummer 3 Denkos Bella Cute. Klar ledning ut på den sista bortre för nummer 2 Mellis Tös som strax passerar två varv. Många längder till andra hästen 5 Raisade Belloé. Lika stor lucka till tredje hästen 6 Flintstone Broline. Två varv gick på 20,4. Nummer 2 Mellis Tös går in i slutsvängen. Har nu 500 meter kvar. Fram som tredje häst nummer 4 Pikant Brogård. Men det är långt fram till ledande två Mellis Tös favoriten som har 350 meter kvar. Fram där bakom nu nummer 4 Pikant Brogård som går bra och tar upp jakten. Klockan ringer för två Mellis Tös. Här kommer 4 Pikant Brogård närmare och närmare. 200 meter kvar nu och Mellis Tös leder. Här kommer nummer 4 Pikant Brogård. Det grepp för två Mellis Tös som har drygt 100 meter kvar och nu snarare drygar undan den sista biten mot mål. Nummer 2 och Mellis Tös.
Resultatlopp 9, V3-1 Montelopp. Preliminär segrare nummer 2, Mellis Tös och Jessica Pilenberg. 2-4 på Kantbrogård, Annette Huglebjerg och 3 blev 5, Rajsade Beloé Malin Andersson. Preliminär ordningsföljd 2-4-5. Mellis Tös är uppfödd av Frank Mikkelsen och Stub Jörgensen, ägd av Jenny Racing HB Svedala, tränad av Mikael Pilenberg, riden av Jessica Pilenberg. Vi hälsar hela kretsen kring Mellis Tös välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda. Jessica Pilenberg med Mellis Tös. Och Smashedarten har ju verkligen hittat toppformen och vunnit 3 av 4 lopp de senaste starterna. Och sin 12:e seger i det 64:e försöket. Och idag tillsammans med Jessica Pilenberg. Vi säger grattis. Tack så mycket. Du har en sån här klocka som ser exakt hur fort det går hela tiden. Ja. Vad stod det som bäst? 13. Jag fick testa mig borta, tror jag. Du, i början av loppet, vad hände där? Det gick så pass sakta om var på väg rakt in i trean, så jag var tvungen att hon låg lite halvspår. Jag tänkte, jag måste ta in väldigt. Jag höll på att rida rakt upp i dem. Red du liksom innanför stolpen, eller på stolpen, eller vad hände? Nej, jag red innanför. Hon låg lite i halvspår, så att hade fyran ut väldigt. Så att sikte på 25, jag höll bara att rasa rakt in i dem. Så jag var tvungen att ta halvspåret. Och sen galopperade ni nästan? Ja. Det blev ytterligare faktiskt att ta henne och blev tajt där, för att det var sen såg det ut som det kunde bli en olycka, för du är red rakt ut på 2 stycken. Ja, jag var tvungen att ta ut henne, för jag höll på att reda in honom framför. Vad tänkte du där? Jag tyckte när jag tog ut henne att de måste ha slått bakom, så jag tänkte att jag måste dra ut henne efter att jag redde in honom. Ja, men alltså, vad tänkte du när det här hade hänt och du hade fått ställt henne i trav igen? Jag trodde att jag var diskad först, men jag höll koll på om det... Så är du redo att kolla in vänster om du var diskad innan du började rida loppet igen? Ja. Det är ju också snyggt. Ja, jag tänkte att jag kan inte rida ledningen om jag är diskad. Och sen så red du ledningen, och var det odramatiskt, tyckte du? Ja, då lugnade hon ner sig, så att, då gick det lite lättare att hålla igen. Är hon lika bra för sulky som Monté, eller Monté för sulky? Hon är nog lika bra på lopp, men hon måste lära oss att kunna lyssna på det man tar i henne. Är hon i sin livsform nu, om man lyfter oss? Ja, det är hon. Vilken form är du i? Toloppa. Grattis. Tack. Jessica Pilenberg vinner med Mellis Tös. Kommer segerklering i lopp 9, V3-1 Montelloppet. Nummer 2, Mellis Tös, som tränas av Mikael Pilenberg. Och i sadeln sitter Jessica Pilenberg.